Hej och välkomna till King's Quest 2. Jag heter Helbo och det här är fortsättningen på King's Quest 1 givetvis. Så om ni har missat min genomspelning av King's Quest 1 tycker jag att ni ska spana in den först. De hänger väl ihop lite grann de här spelen. Jag är inte 100 på det. Jag har inte varit inne i spelet ens och tittat, men jag förmodar att det hänger ihop i en längre storyline som kanske inte är jätteviktig, men jag tycker i alla fall ni ska spana in det. Och det här är alltså King's Quest 2 Romancing the Stones. Väldigt fyndigt. Det var väl för den tiden då Romancing the Stone, eller jakten på skatten, eller jakten på försvunna skatten eller vad det var. Det var populärt på 80-talet kan jag tänka mig, så det är väl en liten flört med det. Och än en gång är det här remake-varianten som har lite annat utseende än själva originalet, och det är inget midi-ljud utan det är digitalt inspelad orkester om vi säger så. Och de har gjort ganska mycket med det här spelet jämfört med originalet så att säga. De har mer haft det som en ursprungspunkt till storyn. Sen har de byggt vidare och gjort karaktärerna mer innehållsrika och fyllt ut med lite extra grejer hit och dit. Så att det är ett lite mer bra spel så här. Lite mer innehållande spel i alla fall än själva originalet av King's Quest 2. Ja, och jag tror vi börjar med introduction som vi gjorde även i King's Quest 1, så får vi en liten introduktion till själva plotten skulle jag tro. Så låt oss starta King's Quest 2 Romancing the Stones. Vi är tillbaka vid samma slott i alla fall. Lite mer ljudeffekter i naturen här känner jag. Antingen om det är för att de orkade göra det eller för att världen vi befinner oss i kanske är mer levande. Den är lycklig efter min quest. Och jag är ju kung här, så jag sitter på tronen Graham. Your Majesty. King Graham? Oh, yes, Minister, Gervain, sire. Of course. My apologies, Gervain. Not necessary, Your Majesty. After all, I've been your security and defense minister for but a short while. Yes. Where did you say you were from again? Just some small, insignificant land to the far south. Pales greatly in comparison to your realm, my lord. Ah, do you have something to report? As a matter of fact, my liege, there's a small concern regarding the duty shifts of some of the castle guards and of the countryside patrols. Also, we are expecting our armed entourage from our nearest neighbor to return within the week. And there is the matter of an alliance with... my liege? My apologies again, Minister Gervain. Please, continue. Yes. As I was saying, there is the matter of an alliance with Hesperia. They've become a strong nation now, and it may be prudent to show our willingness to support them, lest they decide we are more of a hindrance than a help. Does the king there have any daughters who've come of age? I do not believe so, sire. As for the security arrangements for the royal ball held last week, I do believe the evening went by very smoothly. I dare say just about every princess in this region attended, and not one lost slipper, to coin a phrase. Ugh, please, do not remind me. Indeed, they were none too fetching. Would you like me to go over your plans for today, my lord? Very well. Oh, forgive me once again. I am afraid that my mind wanders much these days. I wonder if my predecessor experienced times like these. No doubt. Though I did not know King Edward the Benevolent personally, I understand he was a happy and astute man during his married life, before his wife passed away, that is. If I may be so bold, perhaps my lord is feeling that certain rooms in his castle are somewhat sparsely filled. The throne room, for example. And other rooms that serve but a single soul, like your dining room and your bed chambers.
Perhaps, but I do fear I've met no such candidates that would fill the rooms you have mentioned. You should not lose heart, your majesty. If you pause to reflect for but a moment, you may see clearly what is hidden to others. You gaze into the mirror. The minister's words seem to echo in your head. If you pause to reflect for but a moment. Not that you've been doing much else lately. For many weeks now, you've been reflecting over the direction your life has taken. While Daventry has prospered under your wise leadership, so far your existence has been a dreadfully lonely one. Wait, the mirror is changing. As you watch, you begin to see a series of images, though you struggle to fathom their meaning. You recognize the landscape. It is Kolyma, a land not far from Daventry. Jag kan inte tänka mig att det var den här grafiken i originalspelet i alla fall, så det här känns som en rejäl satsning. Tror väl inte att spelet är i den här 3D-miljön, är det? Tror absolut inte det. Men man vet aldrig. Nej, det är ju bara cutscenen eller scenerna som är det. Hallå? En ensam prinsessa. Är det min livs kärlek kanske? You see the most beautiful woman you have ever set eyes upon. Somehow you can feel her sadness and her intense desire to leave that place. She is a prisoner in that tower. Did you find what you were looking for, sire? I require my ship ready for transport, Gervain. I shall be going on a trip presently. Indeed. Where shall I tell the captain you'll be heading? To Kolyma. I have to find someone. I see. Well, if you must go, it is my duty to ensure that you leave prepared. Arm yourself, sire. I hear Kolyma is not the safe haven it once was. Of course. I shall take the sword of the first king, as is my right. A wise precaution, sire. And, if I may be so brash to ask, who might you be seeking? If all goes well, my bride. Ja, med den gamla hatten igen. In ett svärd. Det verkar som vi startar med ett svärd denna gången i alla fall. Vi hittar ju en kniv i föregående avsnittet ju, så att Meanwhile in Kolyma. Father. Sister Agatha. How may I be of service? An opportunity has arisen, sister. I trust you still have your captive held securely away. Of course. A bit cruel keeping her locked away like that, do you not think? No. How dare she flaunt her beauty in front of all to see? Her foolish male admirers see her and forget that I was the most beautiful of all in my day.
And in your own special way, you are still beautiful. You devil! That is not an unfair description. Now, you mentioned a service, I believe. Yes. The King of Daventry has advised his faithful minister that he shall be departing for Kolyma presently. On a quest, you might say. Really? What kind? The kind that involves sticking his neck out to rescue a damsel in distress. And what have I to do with his neck? Put simply, my dear, sever it. Nöjd. Det var ju väldigt mycket storytelling så här inledningsvis ju. Och jag måste säga att rösten till Graham och till han den andra som var och hälsade på där var ju inte världens bäst inspelade, men som tur var är så är berättarrösten väldigt hög kvalitet, precis som i första spelet också, och det är den man hör mest under spelet, så att fine. Men utöver det, väldigt mycket berättelse i introduktionen här. Så jag är glad att vi tittar på den. Fick vi lite bakgrund till det, så att vi ska ju bege oss ut och rädda en damsel in distress, så att säga. Så att ja, varför inte göra det då? A day's journeying from Daventry has found you by the shores of Kolyma. Your ship, the Grand Thor, and its crew have deposited you and will return the day after tomorrow. Hopefully this will give you enough time to locate and release the imprisoned woman you saw in the magic mirror. Jag undrar om det går på tid, det här. Troligtvis inte. Inga nya funktioner verkar det som. Nej. Men ja, jag tror allting verkar vara okej. Vi kan väl göra en save här direkt. Jag ska se om vi kan styra med pilarna igen. Ja, det kan vi. Och ska vi se om jag minns. Some crates have been unloaded at the end of the pier. You do not know where they came from, except certainly not from your vessel. The labels are in a foreign language you don't understand. Your vessel has safely transported you from your homeland of Daventry, finally depositing you on this pier in the land of Kolyma. As you watch the flagship of your fleet depart with pride, you also sense anxiety building within you. Once it is gone, you will be quite alone in this country. Men bara i, vad sa de, en dag eller något sånt. Så jag hoppas det inte går på tid det här, men det vet vi inte. To see what you could see. Now all you see is see. De har humorn intakt. It's you, King Graham of Daventry. Sounds a lot better than Sir, doesn't it? Mm-hmm. It does. The crates do not interest you. Besides, they are not yours to take. Nej, okej då. Ja, ja, det är ju motsvarande grafik som i det första spelet. Förutom på cutscenesen givetvis. Vad sa de? Vi hade åkt en dags färd bara. Det låter inte som Kolyma var så himla långt bort från vårt eget kungadöme. Vänta här, där är en stege. The calm water of the clear blue ocean looks inviting. Mhm. Kommer jag drunkna om jag går ut här nu? Låt oss testa direkt. All right. Och så om jag kunde... Så nästan ut som där är någonting. A net has been caught around one of the pier's pylons. Mhm. You untangle the net from the pylon and take it with you. Okej, tack. Ja, det fanns det någon vits med att vi ger sig ut här ju. Jag såg faktiskt inte det när vi var på bryggan innan, men... förmodligen kommer jag att drunkna, eller så kommer det komma en haj och äta upp mig eller sånt. Skulle inte förvåna mig. You are swimming in the vast ocean. Indeed I am. Synd inte byta symbol till en simfigur, den här grejen. Jag undrar ifall vi ska ut här i vattnet. Det kan bli ett misslyckande där direkt. Ja, men vi får se. Not terribly fit, are you? Swimming for too long was a little too much. Ja. Okej, men då vet vi det i alla fall. Kan vi gå ner i vattnet? Nej.
Det kan vi inte. Nej, men då ska vi ta nätet i alla fall och låt oss inte simma längre ut sen. Det var nära. Kunde jag gå rakt nära? Okej, han går runt om. Ja. Fick vi använt den gångbiten där också. Good for us. Sen vad vi ska med nätet till vet vi inte riktigt än, men någonting nyttigt. You need to swim closer to the net. Ja. Trodde kanske jag kunde förbereda honom på att plocka upp det. Så, är det nära nog? You untangle the net. Så. Ja. Men det är betydligt mycket mer, som sagt, atmosfärljud än så länge i detta spelet, vilket är skönt. Bara havet här som låter lite grann. Nu minns jag inte, det var kanske en del också, var det att det var väldigt tyst där kanske. Och nu ska vi se om jag kanske kan ha lite bättre koll på kartan än vad jag hade sist. Jag hade väldigt stora problem med att hitta någonstans. You are traveling through Weirwood Forest. To the west, a short pier stretches out to sea. A quaint little cottage lies to the north. Varför inte spana in den direkt? Bushes abound in the forest. You can't climb this palm tree. You push the bush. You push the bush. Okay. Repressing the urge to burst into song, you decide instead to quietly admire the area. Åh. Låt oss spana in the cottage. The quaint cottage is, for the most part, well managed and orderly. Someone has obviously put a lot of effort into its upkeep. You feel that you might be welcome here. Det låter ju trevligt. Frågan är bara om det är så. It is a mailbox. This is the first time you have ever set eyes upon one, which isn't surprising. The postal system won't be invented for another few centuries to come. The residents of this land must either possess clairvoyance or just simply be ahead of their time. Det känns nästan som att det är viktigt. Eller så är det ett misstag, eller så är det ett skämt bara. Kan vara att när de gjorde den bilden så satte de upp den och så bara någon, vad fan, de hade inte brevlådor på den tiden. Vem vet? Some large smooth stones lay on the ground nearby. The tree to the east stands in a corner of the fenced property. Verkar inte riktigt stå i hörnan, men ändå. What a gorgeous flower bed. A row of red flowering plants grow happily in this well-tended plot. All right. Nej, låt oss gå lite närmare. You open the mailbox. Inside there is, incredibly, a letter addressed to the resident. You decide to leave it in there. A card has been dropped in it also. You read it. Have you been missing church services lately? How long a while since your last confession? There is still time yet to repent your sins before the final hour. Come to the Church of Kolyma to pray for your own salvation, or just make a donation. Put your faith back into the church and walk the path that has been laid down before you. Hours from dusk till dawn. Snyggt, det fejdade ut lite grönt här i bakgrunden medan man läste någonting. You replace the card and close the mailbox. Känns nästan som att det var viktigt, brevet, men det säger man inte så mycket än, så att... The door of the little cottage is kept closed. You decide to respect that. Jag är en väldigt respektfull människa. You attempt to open the door but find it is locked. You think you can hear the sound of labored breathing inside and decide against causing any further disturbance. Okej, men jag ville typ knacka. You did not bring your fiddle, so keep off the roof. Ja, kan vi plocka en blomma? You aren't a thief, Graham. You would never take something that didn't belong to you, unless you had a good reason. All right, vi får kanske anledning till att komma tillbaka då sen och spana in det. Men för nu, låt oss gå tillbaka till den förra skärmen och se om vi kan hålla koll på sakerna. Det känns ju lite lättare att se här att man kan gå dit i alla fall, så än så länge är jag med på noterna. Jag tror inte vi kan gå neråt här, va? Eller? Nej. Är det där någonting? Rocks line the southern edge of the forest. Verkar inte riktigt så. Så nej, låt oss bege oss vidare här. Känns som att vi nog ska in, eller prata med dem i stugan så småningom. Rocks are synonymous with nature, hence your frequent encounters with them. Ja, de har ju lagt humorn på en ganska
direkt nivå här. Many trees shade your way as you journey through the land of Kolyma. Vilket är intressant. Bushes abound in the forest. Rocks line the southern edge of the forest, creating an impassable barrier. Då var den stora frågan, kan jag gå åt höger här? Eller måste jag gå dit där? Ja, det tyckte om ifall man måste följa vägarna. Tyvärr inte. There's a log nearby. You are traveling through Weirwood Forest. To the west, you notice a path running through the trees. A wall of rock prevents further passage south, and the forest surrounds you in all other directions. Den ger ju faktiskt väldigt bra förklaringar till hur man befinner sig. What? You have run into an evil enchanter. Get out of here fast before he turns you into something. Okej, som tur är så är jag ganska nära utgången, så hej då. Å andra sidan så borde den nästan låta honom förtrolla mig, så jag tror faktiskt jag ska savea en gång här. Nu minns jag inte kommandot för hur man savear det, jag får kolla upp det till ett senare avsnitt. Så låt oss bara savea här så vi inte gör några misstag. Går vi in här igen. Känns som vi skulle kunna göra något med loggen här. You peer into the log but see nothing of interest. Har inte fått gjort så mycket än så länge. You are in the southeastern part of Weirwood Forest. A wall of rock prevents further passage south or east. The forest surrounds you in all other directions. Okej, då är vi nu längst ner till höger på kartan. Det känns som jag har ganska bra koll på läget än så länge. It is a natural spring flowing from the rocks. A pool of water collects at the base. These plants have long branches with very fine leaves. A healthy baby tree grows near the spring. Rocks line the southern and eastern edge of the... Ja, nu verkar det inte som vi kan göra allt för mycket. It would be fun to climb the trees for a while, but you have better things to do. There's no reason for you to manipulate the small tree in any way. Jag ska inte manipulera trädet, nej. Don't bother moving the rock. Nej, okej då. Ja, den låter inte mig göra allt för mycket, och jag förmodar att det inte kan gå åt höger. Nej, jag var instängd där, så nej, låt oss gå upp här då. You have reached the eastern edge of the Weirwood Forest. Trees surround you on all sides, except to the east, where there is a deep chasm spanned by a rickety-looking bridge. All right. Här har vi lite koll på situationen här. An old stump juts out of the ground. There is nothing special about it. There is a cluster of... The tall trees of the forest tower high above the land of Kolyma. You have reached the east... Fortfarande inte hittat någonting vi kan riktigt interagera med. Varför fick jag inte gå där? Måste jag gå runt om den här lilla biten? Japp, tydligen. The bridge spanning the chasm looks unstable and tottery. Are you entertaining thoughts about crossing it? Jag har mina små funderingar på det faktiskt, men det låter så där. Many trees shade your way as you journey through Kolyma. The forest ends here as the tree line dies down toward the edge of the chasm. Ska vi ta en save innan vi försöker gå över här ens? Varför vill du inte gå där? Han vill inte gå med pilarna här. Och sen vi kan... göra så då. Ja, det gick. Han var väldigt nära kanten där. Nej, det var ingen fara att ta sig över. Massa ställen men ingenting att göra. You are standing in an area surrounded by a deep chasm and a mountainside. The only exit is the bridge spanning the chasm to the south. You are standing in an... Okej. Och egentligen vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska ju leta upp en prinsessa. Hello. Incredible. The door you have discovered has taken on the appearance of a face. It is silent, however, and almost seems to be waiting for something. It is a stone face. Okej, känns som vi fick ett mission här på något sätt i alla fall. Do you want to find out if it bites? Yep. Do you want to... Okej då. Kan vi prata med den? Ja. Greetings.
I am King Graham of Daventry. Would you by any chance know of the way to a strange island on which stands a quartz tower in which a beautiful woman is being held captive? You feel more than a little foolish. Surely a door, even one with a face, would neither hear nor understand you. I am the door of destiny. I am sought out by many, found by few, and opened by none so far. For indeed, only once can I be opened. Such is the magic that I am. Through me will you find the destiny you seek, if you can but perform a task. Anything! You feel intense exuberance that you have come so close to your goal in such a short time. You must bring me the gems of nature. I beg your pardon? The stone door rumbles from deep within. For a time, it says nothing. And then... Gems of 3 I ask of thee to fetch, collect, and bring to me. In water shall you find the first, though not the type to quench your thirst. Spy the second high in the sky, with wings or no, thou still must fly. Through swampy mire, so it is heard, in lone dark castle lies the third. Should you succeed, my noble king, to your fair maiden I will bring. I warn you though, you should beware, a danger cloaked awaits you there. Without warning, the stony face falls silent. As you watch, it gradually smooths out to become the mountainside face once more. Ja, precis. Vi såg ju de här... You notice that, within the door, 3 shallow indentations have sunk into the rock's surface. Presumably, the 3 gems of nature must fit here. Now all you have to do is find them. How did that poem go again? Jag minns ju inte hela dikten, det kan jag säga. Men vi såg i cutscenen innan att det var 3 gems, tror jag. Och i titelmenyn var det också 3 olika gems. Så att, ja, vi är med på noterna. Den första var i vatten, men inte sorten man dricker. Så jag förmodar att vi ska ut i havet. Den andra upp i skyn. Vi skulle eventuellt flyga på något sätt. Så eventuellt ska vi lyfta med en fågel igen. Jag vet inte riktigt. Och den tredje i ett castle. Slott. Typ. Så att vi har väl koll på situationen. The door of destiny now bears 3 indentations. Touching the door of destiny further will not aid you. It has stated what it requires before it can open. You had best venture forth and collect the gems. Ja, det får jag väl göra. Ja, då har vi i alla fall fått igång vårt mission, vilket är härligt. Sen vi kan interagera med någonting The här. fern feels leafy. Indeed it does. Everything feels fine. Nej, jag tycker humorn här är helt fantastisk. Jag måste bara säga här också, för jag kommer att gå och dö vilken sekund som helst. Så låt oss göra så. Jag tänkte gå åt vänster här, se om vi kan göra det. Nej, precis. You have just discovered the gravity of your situation. Oha, humor indeed. Ja, jag är glad att vi har det här moderna save-systemet som vi har. Varför får jag inte gå uppåt? Är det någonting som hindrar mig? Okej, jag trodde kanske att det var någonting upp. Nej, okej, fine. Trilla nu inte ner där. Så, där ligger något i marken, det såg inte jag innan. Men Graham! You have just discovered the gravity of your situation. Vad fan håller han på med? Det var det sämsta jag varit med om. Graham, för helvete, går ordentligt. Jag tror han är toppad. Eller är det för att... Nej, jag vet inte, vi får gå ett steg åt taget där då. Det var, när jag gick över innan så sa jag att han gick väldigt nära kanten. Jag tycker det är lite udda. Vad är det där för något? A piece of paper has blown here in the wind. Ja, okej, då låg det där nog inte innan. The paper is torn and dirty. It looks like a flyer of some sort. Okej. You smooth out the torn and tattered paper and read, "Curios I have, to the town do come, awaiting I am." Frågan är vem det är ifrån.
This item cannot be used on itself. Nej, det låter väl orimligt. The paper is torn and dirty. The fishing net is fashioned from a material that is unfamiliar to you. It is well made. Vi har svärdet på oss också. This is the sword of the first king of Daventry. It dates back almost 1,000 years and has been passed down from king to king since that time. Try not to damage it. A magnificent clear crystal is embedded within its hilt. Det kändes nästan viktigt att det var en kristall. Så att, okej. Så som jag minns hur man... No need to catch that. You already have it. Okej, så jag kan använda nätet ute i naturen för att fånga saker. Ja, good to know. Och vad gjorde man med handen? Då kunde man känna på sakerna, va? You feel the weight of your ancient weapon. It's amazingly light and cool to the touch. It may be just your imagination, but you think you can feel something radiating from it, like the presence of the many kings who have held it throughout the long centuries before you. Det är nog den kristallen som sitter i skaftet. För mig att det sitter där. You play with the net for a few minutes, then spend twice that long untangling it. Ja. You smooth out the torn and tattered paper and read, Curios I have, to the town do come, awaiting I am. Det säger oss inte allt för mycket riktigt än. Jag tror nästan förresten jag vill ha svärdet equippat ifall någonting skulle ske. Jag ska bara säga, det är med spetsen. Brandishing your sword might make you appear an accomplished fighter, but you will not make many friends by being careless with it. Besides, it's valuable. Take care of it. Ja, men man måste väl kunna använda ett svärd för att fightas med. Det är väl ingen prydnadssak, är det? Måste gå runt om den här lilla biten igen. Det ser nästan ut som att den är ihålig. The stump holds nothing of value. Det gjorde det inte. Låt oss titta runt. You are traveling through Weirwood Forest. Indistinctive trees surround you in all directions. To the north, you notice an unusual tree with a curious door built into its trunk. Ja, där ser man. This large fallen log is all that remains of a once grand tree. Kan vi göra något med den? Någonting kanske? Kryper han in i den? You peer into the log but see nothing of interest. Ja. You Okej, peer den into the log var en but och see samma. nothing of interest. Ja, okej. Där såg jag någonting också förresten. Låt oss titta på det innan vi plockar upp det. 3 gold coins shimmer in a nearby patch of grass. Det var nära jag missade dem faktiskt. Låt oss plocka upp dem. Oh. Oh no, you've been caught in a trap. Whoever said it will probably return soon. Är jag död eller? Nej, skäl inte mina grejer. Marvelous! What a catch! Kan vi I feel like a prata om det? practice. Nej, ska du slänga knivar på mig? Låt bli. Wow. There are safer ways to trigger a trap. Or didn't you notice it? Nej, jag la verkligen inte märke till att det var en fälla. Låt oss sava lite oftare. Men som tur var inte... You're not close enough. Oh my god. Så. The paper. Yes. You smooth out. Yes. Så låt oss se vad här sen när vi har... Gå runt om den först bara. Frågan är om vi kan trigga fällan där på något sätt. Eventuellt inte... Ja, okej, man kan ju i princip se den. Det är ju ganska svårt att se om man inte vet om det egentligen. Så att... ja, jag vet fan. Låt oss se vad det är i alla fall. Och jag vill också equippa mitt svärd. Men nej, låt oss... jag ser vad det precis var så vi kan se om vi kan hugga... Ja. Goody. As you pick up the gold coins, they suddenly turn dark. Now they resemble ordinary metal. Wait a minute.
This isn't gold, it's fool's gold. It's fool's gold! Okej, varför är det fool's gold för någonting? Fool's gold. The gold has now gone dark and resembles ordinary worthless metal. This is fool's gold, which would make you quite the fool. Så är det väl. Kan vi The öppna den? fool's gold feels like it now looks, ordinary and worthless. Ja, jag gillar You stämningen feel the här. weight of your ancient. Ja, men det var inte meningen att säga. Jag ville kombinera det, så kan vi sprätta upp den kanske? Nothing happens. Nothing. Nothing happens. Jag kan inte trigga nothing-grejen som jag kunde i första spelet riktigt lika bra. Men okej, vi får hålla utsikt efter fällor. What is this? There's a door built into the trunk of a large tree. It appears to be closed. It appears to be closed. Indeed. Kan vi knacka på? You rap on the treehouse door and wait a moment, but get no response. You rap on the treehouse Jag door. har lärt mig att man måste knacka 2 gånger ibland. Kan vi prata med någon? It isn't open to your ideas. It isn't open, period. Brandishing your... Ja, nej, okej då. The small awning above the door might provide some shade for about 5 minutes each day. True that. Gray rocks. Låt oss undersöka vidare. You have come upon a quick little dwarf. Dwarves have a bad reputation for stealing treasure. Be careful. Haha. Så, låt oss savea igen. Jag vill inte hålla på och gå tillbaka allt för mycket, så nu hoppas ni har överseende med det. Kan vi här ta upp lite frukt A large kanske? lemon tree grows by the path. Some lemons have fallen from the tree. Låt oss plocka upp The den. lemons on the ground are spoiled. You would do best to pick a fresh one from the nearby tree. Okej. Sounds fair. You reach out and pluck a large, juicy-looking lemon from the tree. Han får det till att låta gott att käka en citron rakt upp och ner. Jag är inte så säker på det. It is a lemon. Its juice has a bitter taste. Den borde väl ha det. You squeeze the lemon. Kan vi kanske använda det som en gem? Jag tror inte det. You feel... Nej, det var inte fortfarande den. Jag måste lära mig att det är den man greppar med. You cut the lemon with your sword and watch the juice run out. Okej, men inget mer hände. Nej, okej. Kan använda den på sig själv. This item cannot be used. Nej. Låt oss plocka på svärdet Nothing igen. happens. Nej, men... Det är lite omständligt allt det här. Är det också lemon Several tree? smaller lemon trees grow near the path. Their fruit has not yet ripened. Ja, okej. Jag tror vi går neråt igen och ser för vi kommer tillbaka till någonstans där vi eventuellt har varit. Jag var stugan in där i alla fall. This large fallen log is all that remains of a once grand tree. Jag förmodar att det är den som går in på andra sidan. Rocks are synonymous with nature. Many flowers beautify this area. Kan vi plocka en? You have better things to do than dilly-dally around picking flowers. Dilly-dally. Okej. Many trees shade your way. It would be fun to climb the trees. Så vi kan titta in i den också. You peer into the depths of a dark hole. As luck would have it, you discover a beautiful set of earrings hidden inside. Each one is laced with glittering diamonds and contains a lovely blue sapphire stone in the center. Perhaps someone stashed them here. At any rate, you take them into your possession. Det gäller ju att undersöka varenda liten pinala, känns det som. Jag tror inte The vi... diamond and sapphire earrings are very delicate. Each earring has a large sapphire surrounded by glittering diamonds. You handle the earrings, noting how light they are. If you were to wear them, you would never notice. Ja, jag tror inte vi kan göra någonting med det för tillfället ändå, så att... men låt oss spana in... This large This stump is too heavy for one man to lift. Okej, jag kan inte göra någonting med det. Och vi kommer tillbaka till stugan här om vi går ner, väl? Ja, typ. Vi gick rakt ut där till höger tidigare, så där. Låt oss fortsätta åt detta hållet. Låt oss köra en liten save också.
Nu när vi hade hittat örhängena. Låt oss gå vänster och se var vi tar vägen då. Okej, vi kommer tillbaka till stugan fast från andra hållet. Fine. Nej, upp i mörkret. Låter väl inte mer rimligt. Okej, här hade vi varit, så gå upp. Vi har inte kommit närmare vår quest att fullfölja den på något sätt, men... through Weirwood Forest. Trees and thick foliage surround you in all directions. Bushes abound in the gray rock. These plants have long branches with very fine leaves. Har vi någonting att klättra i? It would be fun to climb the tree. It would be fun, men inte tillräckligt kul för att jag ska göra det. Tydligen kan vi plocka något. You push the bush. You push the bush, you push the bush. Ser suspekt ut. There is an enormous rock mound nearby. Vines and creepers run down it and twist through the cracks and crevices. Beneath the mound are some smaller stones. You try to lift the stone, but it will not budge. Kanske vi kan behöva någon hävstång så småningom. Är det någon skillnad på de olika stenarna? You try to lift the stone, but it will not budge. I och med att han går till olika ställen så kan det finnas någon sten som You try rör to sig. lift the stone. Jag kommer faktiskt att testa dem allihopa runt mer nere vid. You try to lift. Eventuellt så går det inte. You try to. You try. Nej. You push the bush. You push the bush. Kan vi klättra? The tree is unclimbable and the vines are unattainable. It's unclimbable. The tree is Shit. Vi har någonting här borta som ser ut som en fågelskrämma eller någonting kanske. Det var ingen fågelskrämma. Det är väl bara ett avhugget träd. A tree, now not much more than a stump, has presumably been reduced to its present size by a woodcutter. Väl beskrivet. A log lies on the ground, apparently forgotten by whoever cut it from the nearby stump. Har jag kanske min hävstång här? You look under the log, but find nothing. It was a good idea, though. Men jag vill ha den. You look under... You are past picking up rocks. Besides, there is no treasure-hoarding giant in these parts. You are past... Okay. The rear of a cave dominates this area. To the east, the darker expanse of Weirwood Forest begins. A smattering of rocks lies at the rear of the cave. A big leafy tree grows well, even at the rear of this cave. Så jag förmodar att vi eventuellt har en ingång till grottan på andra sidan här. Men det känns som jag borde kunna göra någonting med det här As it is trädet. heavier, denser, and larger than yourself, trying to move it would not be such a clever thing to do. Kan vi använda vårt svärd här? Brandishing your... Nej. Brandishing... Nej. Jag kunde inte gå över stocken ens. Jag försöker gå uppåt här. Nope. Jag måste gå runt den. Jag har så korta ben att jag inte kan kliva över den. Kan vi ta någonting här? You do not need the plants. Jag behöver inte plantorna. Det är väldigt lite att interagera med än så länge. Hej! Måsar! Eller något. Hello! Repressing the urge to burst. Nej, det är Spana, jag förstår det också. A beautiful, majestic white swan gracefully glides across the lake. Can we kill them? What an adorable baby swan. What an adorable baby swan. Kan vi gå ner i vattnet eller det är förbjudet? The baby swans do look fluffy and soft to hold. However, the resulting peck you'd receive from their mother makes you reconsider the wisdom of interfering. Det är faktiskt väldigt sant. Mamma och pappas svanar kan vara väldigt aggressiva. Kommer den attackera mig nu? Nej. Jag tänker inte döda den heller. Not an ideal place to relax. Not... Okay. This water doesn't look clean enough to drink, and it's not deep enough to dive underneath the surface. Okej, men då finns det absolut ställen att dyka i så småningom. You like the plants just... Okej. Nej, de kan vara väldigt aggressiva föräldrasvanar när de har ungar. Det har jag upplevt ett par gånger, blivit jagad av dem.
Pumpor. Det var inte exakt den jag tänkte klicka This på. pumpkin is somewhat larger than the others in the patch. Det är väldigt sant. You look for a nice large pumpkin to take from the patch. Och tar den största. Hey, watch it! Watch Oh, it. sorry. I was not aware you could talk. Likewise. Anyway, be careful where you're treading. You're spoiling the good soil by standing so close. And I got 8 kids to feed. You glance at the smaller pumpkins. These must be her children. I only count 7. Yeah, well, I had 8. Then some strange man who spoke even stranger came by. He claimed to be a horticle. Claimed to know a bit about plants. I let him take a look at my little darlings. Anyway, before I knew it, he'd gone and pinched one of my babies. Took off towards the town, he did. Of all the naive. Just because we're plants doesn't mean we don't deserve any respect. I am sure that is true. Det är så jäkla surrealistiskt emellanåt. Dels att den pratar, fine. Men det är jäkla dialekten och rösten. Det är jäkla New Jersey-dialekt nästan. Och så försökte jag säga horticulturalist, eller hur det uttalas på engelska. Som även någon växt, typ botaniker eller något sånt. Okej, kan vi hjälpa dig med någonting av detta då? Vill höra dig prata Pardon me mer. for asking, but how did you come by the ability to talk? With a question like that, I might ask you to sign. I was only... I don't take it personal. Poison! That old witch Agatha cast a spell on me so I could guard her precious possessions. Hagatha? Yeah, she's the old bag who lives in that cave to the west. You know her type. Green warts, pointed ears, cannibalistic, doesn't put her trash out. Just your stereotypical evil old crown. She sounds pleasant. You mentioned something about guarding Hagatha's precious possessions. At least, what she considers precious. I reckon they're anything but. Mind you, I have my doubts about Hagatha's legitimate ownership of this stuff, if you know what I mean. What sorts of items does Hagatha wish you to guard? Oh, the usual vanities. All useless in my opinion. But what would I know? Tror vi har anledning till att fortsätta prata med den The mother kanske. pumpkin looks distressed. You decide not to interrupt her at the moment. Okej. Hur vaktar den saker? Finns det någonting i jorden här eller är det en väg hitåt som vi måste eventuellt rädda en pumpa och lämna tillbaka, så kanske vad hon hette oss nu. The mother Hette pumpkin oss. looks Vad hon hette. distressed. Mother You Pumpkin decide kallar vi not to henne. interrupt her at the moment. Så att, ja, det var ju inte så mycket mer att göra det. Men med den här alldeles underbara interageringen med Mother Pumpkin så tror jag vi avslutar första delen här. Och som vanligt i de här spelen så tar det en liten stund att få någonting gjort. Vi har ju samlat på oss en del grejer som vi inte har en aning om vad vi ska göra med. Men det lär dyka upp ett par tillfällen där vi eventuellt vet vad vi ska göra och andra tillfällen där vi inte vet det. Men än så länge så har vi inte kört fast, så att jag kommer ju så småningom eventuellt, om det behövs, köra en liten walkthrough bara för att få mig i rätt riktning på enstaka tillfällen, precis som jag gjorde i King's Quest 1. Men jag tror vi är en bra bit ifrån att köra fast. Nu fick vi dessutom reda på att häxan bor ju i den grottan som är till vänster här. Dock vet jag inte om vi vill besöka henne riktigt än, men snart så. Men det var första delen i King's Quest 2, Romancing the Stones. Så till nästa gång, får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej!